exakt som en löpare. Alltså han ser ut som en vit kenyan i kroppskonstruktionen. Det som folk helst vill se av allt här inne, det är vad jag äter under en dag. Tjingeling och välkomna tillbaka till vägen till Valencia. Det börjar dra ihop sig nu, inte långt kvar alls. Det är väl nu de här nerverna börjar smyga sig på i kroppen. Nervös för att göra massa misstag och man ska hitta på något dumt. Och de här fantomsmärtorna och sånt börjar dyka upp, att du börjar få lite ont på något som du egentligen inte har ont i. Jag har ju en grov plan nu för de här 2 veckorna som kommer. Men det är också det att jag måste känna efter varje pass hur mycket det sliter. För nu blir det lite mer maratonspecifika pass de här 2 veckorna som kommer. Så att det blir kul att se vad kroppen säger om det. Just nu så ser det ju vädret faktiskt bra ut. Det är ju grått och disigt, men det är i alla fall plusgrader. Så att det är bara hoppas att det håller i sig så det slipper bli glatt på vägarna så att man kan springa de här maratonspecifika passen utomhus. Nu på morgonen så gjorde jag en intervju med Springsnyggt om träningen inför Valencia. Både jag och Carolina Wikström skulle vara med. Så att det blir backen mot Canova inspirerade upplägg mot maraton. Det kan ni gå in och lyssna, så jag lägger en länk i avsnittsbeskrivningen ifall ni är sugna. Idag vart det ju en dubbellunk i vanlig ordning. Ni får hänga med på den här veckan så får vi se vad vi hittar på för något roligt. Tisdag och jag har legat här och snosat i sängen och inte haft så stor lust att gå. Nu är klockan 10:08 så jag ska upp, käka lite frukost så att den får smältas inför morgonens tröskelpass. One pathetic sob story later. Då värmen upp. Idag blir det en vanlig dubbeltröskeldag. Sen blir det ett maratonspecifikt pass senare i veckan. 6 gånger 2 kilometer nu på morgonen är planen. Färdig uppvärmd. Har pyttelite ont i liksom ovansidan av foten. Troligtvis jag sprungit en del i lite nya skor. Det var bra att få lite uppdatering från Hoka och byta ut lite skor som var lite för slitna. Men de är väl inte riktigt insprungna, och när man knyter nya skor så tar det ett tag innan de liksom har börjat gett med sig lite grann, så att jag tror det bara kan vara det. Nu ska vi få med ett par insprungna Rocket X på, så då ska det nog funka fint. Eller ser det bra ut? Nej, inte för värst va? Skitväder. Klar med morgonens tröskel. Jag vet inte varför jag är så jäkla ångestfylld inför dem här. Sen när jag väl gör dem så går det hur bra som helst. Men innan så känner jag att fan, det är något som kommer börja göra ont nu under passet. Men sen när jag väl börjar köra igång så är det ju ingenting. Så att man blir så jävla nervrak. Och det här är väl inte något speciellt det här passet. Men det mesta är allt som ska komma in den här veckan är ju lite lättare än nästa vecka blir ju mer jävlig än den här. Men det är det att jag har ju börjat våndas redan för de passen och sånt som ska in framöver. Och därför blir det liksom i förväg det kommer. När man väl gör de här passen också så blir de nervösa. Och man vet att man ska utsätta sig för något ännu värre. Så man hoppas ju bara att de här ska gå lätt. För går de här passen tungt då kommer det bli ett rent elände att springa de passen som kommer senare den här veckan och nästa vecka. Så det var skönt att det gick lätt och det gick lite för fort nästan. Så att det var ett gott tecken att jag inte fick slita på det här passet. Så det blir väl en tröskel igen i eftermiddag. Troligtvis på band så jag slipper springa i mörker. För i mörker så blir man helt jäkla fartblind. Så att jag tror, ska det bli tillräckligt lång tid mellan de här 2 tröskelpassen så måste jag nog köra eftermiddagen på bandet. ...12 gånger 3 minuter. Tröskel på band på lokstallet. Jag körde progressivt från
3.05 till 3.02. Men det var det att det var nästan mindre jobbigt. Desto snabbare det gick. Ser man tillbaka i tiden så har jag varit sämre på att sprungit på banden när jag springer ute. Det går alltid långsammare men högre ansträngning. Och jag var faktiskt helt dyngblöt i svett efter bara att ha värmt upp genom mobilen också. Så jag tyckte att jag hade ganska hög puls. Men det kändes ändå hyfsat att det var gött. Nu blir det några dagar med lugnt, vilket ska bli skönt. Onsdag tog bilen bort till Haftahedan och kör lite morgonlunk här. Bra massage för benen. Vissa dagar som idag så benen så himla stumma. De får använda ledstången för att ta sig ner för trappen. Och både lår och vader är stenhårda. Och det känns som att man knappt ska kunna ta löpsteg. Men då att jag var ut och springa på lite stigar och så bara kommer benen igång mer och mer desto längre man springer. Det är skönt. Långsam löpning på stigar. Inte så mycket stötar. Det är liksom att benen bara väcks till liv. Och efter ett sånt där pass så då har nästan all stelhet försvunnit. Så att det är jäkligt gött. Och det är fint här ute. Man kan njuta lite av naturen. Det är vid Viforsnäset på Afternoonlund och försöker att parera vattenpölar och lerställen. Delvis är det väldigt fint men vissa ställen kommer väldigt mycket vatten. Det är lite halvsolidigt på den här jordvägen. Torsdag och det blir en dubbellunk idag. Ute här på lunk uppe vid Bruskogsleden. Benen har känts lite gnälliga på kvällarna och så, men nu börjar benen kännas ganska fräscha. Välkomstkommittén. Tjena Gofis. Så där då var det afternoon-lunk gjord också. Benen känns tröga i början men sen kommer de igång. Blir piggare och piggare och går tungt i början men sen mot slutet så går det väldigt lätt. Man börjar få så här visualiseringar mot Valencia nu. Man börjar tänka ganska mycket på det. Visualiserar slutet när man är på väg mot en jäkla makalöst bra tid och man spurtar som en dåre och bara flinar som en tönt in mot mållinjen. Så det är ett tecken att man börjar bli taggad. Det är bra att visualisera loppet i huvudet och försöka se bra saker och också när det går tungt hur man ska lyckas ta sig igenom de delarna. Fredag och det är dags för maratonspecifikt pass. Ska jag vara helt ärlig så är jag så otroligt osugen på att springa de här specifika passen som är kvar nu. Jag är mest sugen på att få trappa ner träningen och softa lite inför maran. Men det brukar vara så jäkla skönt när man får till de här passen. Men innan så tror ju hjärnan att allt ska gå åt helvete och att det ska kännas så jäkla dåligt. Men bara man får dem gjorda så då brukar det kännas bra. Jag ligger här i soffan och försöker att massera igång baksida lår med hjälp av en sliten massagekudde för de känns ganska livlösa och döda. Det är ju skönt ett sånt här pass så kan jag behöver inte skynda mig att få till det tidigt på förmiddagen utan mer jag kan ta det lite lugnt och försöka få igång kroppen innan jag sätter igång. På väg nu ut och ska värma upp. Det blir väl 20 minuters uppvärmning sen 4 gånger 5 är tanken. Snöblandat regn i luften. Livet. Usch, jäkla helvete. Dags för hopp och lek. Fan, skulle inte kunna sluta snö åtminstone. One extremely annoying shift later. Klar med intervallerna. Jag är hemma tillbaks och ska byta om. Dra på mig något torrt tills jag ska jogga ner. Så ska jag jogga ner lite längre än vanligt också. Åh fy fan. Första 2 kändes ganska sega ändå men ändå. Okej, sen tredje gick lätt som tusan. Det vart jag lite hoppstor. Sen fjärde vart det rent jävla helvete. Gick hyfsat de första 3 kilometrarna på sista. Sen sista 2 var det jävligt tungt.
krig för livet för att hålla dem i 3:10-fart. Så att det var extremt jobbigt, men fan gött att ha gjort det här. Jävligt nice. Det var tyngre än vad jag typ hade hoppats på. Sen var det vissa kilometrar som gick lite för fort, så att det kan nå det som straffar sig i slutändan, att jag gick lite för hårt på de 3 första. Jag tror att alla intervaller vart hyfsat progressiva i alla fall, så att de första kilometern vart ingen idiotöppning. Den var nog i princip långsammast på de flesta, utom den sista, så då var det i alla fall mot slutet som det gick tyngre. Men gött att få in det här passet, så tror jag ska jogga ner i 20 minuter nu, så jag ska dra på mig lite torra kläder så jag inte blir sjuk och kall och jävlig, för jag är ganska blöt. Det slutar åtminstone snöa, men det har väl duggregnat hela passet, så att jag är väl genomblöt. På med ett nytt Ullmax underställ och någon jacka och grejer så att jag blir torr och fin. Sen ska vi jogga ner lite. Vi syns väl i morgon. Massa snö och elände ute, så att det blir ner i bunkern och ställa sig där ett tag för en enkel lunke då. Dra på något kul på tvn och försöka härda ut. Tungsprunget idag på dagens långpanna. Klar med den här söndags långpannan. Ja, 35 kilometer. Tungsprunget underlag idag, så att det har varit ganska drygt. Men skönt att det var klart, så att jag börjar spela in pojkrumssnacket på lördagar. Det tar så lång tid att spela in och lång tid att klippa och redigera, så att då är det bättre att jag gör det på lördagarna, så blir det lite bättre gjort än att jag ska stressa med det på söndagarna. För söndagarna har jag fullt upp med att exportera och ladda upp, som alltid brukar jävlas. Som brukar hålla på att exportera i ett par timmar och sen pajar det. Så att jag får börja om på nytt. Och sen är det nya problem varje vecka. Nu hoppas jag att jag har hittat en lösning på det, att det inte ska jävlas den här veckan. Vi syns i pojkrummet. Tjenare och välkomna tillbaka till pojkrummet. En bra vecka in i kroppen. Känns bra att jag fick till fredagens pass helt okej. Nu börjar ju vädret bli sämre igen. Jag tänkte faktiskt vi skulle beröra lite ämnen som var med i intervjun med Springsnyggt i det här avslutningsbabblet den här veckan. Canova versus backen kan vi börja med. Jag tror ju faktiskt att det inte spelar så stor roll vilken träningsfilosofi man tränar efter. Det som är absolut viktigast, tror jag, när man ska träna och nå framgång, så tror jag det är att man tror på det man gör och att man har en träning som håller en hel och som man kan hålla kontinuitet i. Och därför tror jag att det här systemet som jag kör efter just nu, det tror jag på, och jag kan uppenbarligen hålla kontinuitet i det, eftersom jag håller mig så pass hel sista året, peppar, ta i trä, så har jag ju inte blivit skadad av den här träningen som jag gör. Och jag har ju sprungit 730 mil ungefär i år, så att det är ju det att jag kan få in mycket träning utan att bli skadad, som det verkar. Så det tror jag är det absolut viktigaste. Och så spelar det inte så stor roll hur man tränar, så länge man kan hålla kontinuitet och tror på det man gör, så finns det nog många vägar som bär till Rom. Jag har ju lite svårt för att lyssna på folk som anser sig veta allting. Lite så här självutnämnda experter. Den som vet mest om ett ämne, den vet att den inte vet allt. Oavsett om det gäller en liten insekt som lever någonstans i världen, så är det att det alltid finns nya saker som man kan lära sig. Så börjar jag prata med en person som tror att den vet allt och ska säga att den vet vad som är bäst för andra personer, speciellt inom löpträning, så då slutar jag lyssna ganska snabbt, utan att jag vet att det finns olika sätt för olika personer att bli bra på, och det gäller att hitta någonting som man verkligen tror på och som man kan hålla kontinuitet i. Sen tror jag inte att det spelar så stor roll vad det är. Sen också en sak som lyftes i intervjun var väl John Jesus Kingstedt flaggar väl lite för det också, så att vi kan spela upp det här nu en vända.
Alltså, jag vet inte, just Jesper tycker jag är så, när man ser honom, det tror jag sa i podden också, det här blir alltid lite jobbigt, för då, vi ska inte bli en kroppshetspodd, det är inte charmigt, men när vi såg, när man ser Jesper, man tyckte även då hade inte jag träffat honom, men när man ser honom, den killen ser ju ut som, alltså det är en liten dalmas som ser ut som högt skuren och lätt steg, alltså han ser ut som exakt som en löpare. Alltså han ser ut som en vit kenyan i kroppskonstruktionen, tycker jag. Lyfter väl upp det och flaggade för det också, att det är något som det är lite farligt att prata om, men det är ändå bra att prata om. Och jag vet att det finns ett så stort intresse för det, för att det som folk helst vill se av allt här inne, det är vad jag äter under en dag. Jag märker det också när jag träffar människor, så är de väldigt noga att fråga hur och vad jag äter. Jag kommer troligtvis kunna visa upp det här framöver någon gång, vad jag äter, och folk kommer nog troligtvis bli chockade över vad jag äter. Det som jag har märkt funkar för mig, det är inte vad jag äter, utan snarare hur mycket jag äter. Jag har ju ganska bra koll på vågen, men det är ju inte så att jag har koll på vågen så att den ska visa så lite som möjligt, utan snarare börjar vågen trenda neråt, så vet jag att då måste jag kämpa för att äta mer. För jag tror, skulle jag börja väga mindre än vad jag gör idag, så skulle jag få lov att träna mindre. Jag skulle hellre gå upp ett par kilo och kunna träna lite mer, snarare än att försöka gå ner i vikt, få lov att dra ner på träningen. För jag tror inte min kropp skulle hålla, och jag känner själv när jag inte får i mig tillräckligt mycket. Och det enda sättet liksom för att kunna gå upp, det är ju att trycka i sig så mycket som möjligt. Och det som är onyttigt är egentligen det som är väldigt nyttigt för mig i de lägena då jag behöver gå upp i vikt. För ser jag att vågen trendar neråt, då trycker jag i mig. Jag kan ta som exempel nu. Inför fredagen, så på torsdag kväll, så köpte jag ett pizzakit och gjorde en pizza. En sån här ganska stor pizza. Och ett sånt pizzakit tryckte jag i mig helt själv. Och sen på kvällen så gjorde jag det som jag brukar göra inför långpass och tuffa pass och inför maror. Då brukar jag klämma i mig en chipspåse. Sen efter passet så åkte jag till Vansbro och köpte en 17-bitars sushi. De skickade med dubbla pinnar, för de nog tog för givet att det var 2 personer som skulle äta det. Så att det är absolut inte så att jag försöker gå på någon diet eller försöka dra ner på maten, utan snarare tvärtom. Försöka få i mig så mycket som jag på något vis klarar av, för det är ju så att det spelar ingen roll hur mycket man får i sig. Man ligger ändå på minus, och det är i princip omöjligt att få i sig tillräckligt mycket. Så att det gäller verkligen att kämpa med att få i sig tillräckligt med mat för att man ska orka träna. För får jag inte i mig maten, så skulle jag inte orka träna så mycket som jag gör. Så att det är väldigt viktigt att få i sig tillräckligt mycket. Sen är det faktiskt en ganska rolig sak som pågår just nu på Facebook och Instagram. Så har jag en aktion, en logga på mitt pannband. Jättekul! Sånt här chans får man bara en gång i livet. Jag springer alltid maratonlopp i frotté-pannband. Företag eller rika privatpersoner kan få sin logga på mitt pannband under Valencia Marathon. Så det var en liten rolig idé jag hade, att jag kunde auktionera ut den platsen på pannbandet. Så just nu så är ledande bud 10 000 från ABK Engineering AB med Arne Bäck i spetsen. Så att finns det något megastort företag där ute som vill peta ner Arne ifrån tronen, så får ni gå in och lägga ett bud på min Instagram eller Facebook. Fick in en liten gäst i studion som stod och krafsade på dörren utanför. Så att han vill väl presentera veckans träning som har varit, kommer här. Eller hur, eller hur? Så att det har ju varit en bra vecka med bra träning. Så att vi laddar väl på inför nästa vecka som blir en djävulsvecka. Så hoppas vi att vi överlever den. Sen är det dags att trappa ner inför maran. Så att det blir skönt. Så att hoppas ni har gillat veckans vlogg. Så hoppas jag att ni har gillat den här veckans videodagbok, så får ni väl prenumerera på kanalen, gilla videon, dela klippet, och så får ni gå in och lägga ett bud på pannbandet, så syns vi nästa vecka. Fridens liljor.
ride with me, if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like